Universum har över 100 miljarder galaxer och den siffran ökar drastiskt hela tiden. För mig är tanken att vi skulle vara ensamma i universum ganska ologisk. Det måste väl finnas liv någon annanstans där ute. Vissa påstår att vi redan haft besök. Du kollar på Hemsök Sverige. I denna videon ska vi se 5 videoklipp som sägs visa utomjordingar som besöker vårt hem, jorden. Fala, filho da puta! Calma aí, mano. Porra, vai machucar o bicho, cara. Det finns inte mycket information om denna videon. Det man vet är att några brasilianska medborgare har fångat vad de säger bara en äkta utomjording. Dock är det ingen som har tagit ansvaret för videon och den brasilianska regeringen har inte heller yttrat sig. Försöker ni mörklägga den? Eller är det bara någon som försöker lura oss? Många skulle påstå att den här videon var fake, men man ser hur utomjordingen ser ut. Det som dock gör hela scenariot mer troligt. Varför cirkulerar det en helikopter runt området? Varför använder sig mannen som filmar en walkie-talkie? Är det en polispatrull som är ute? Vad tror ni? Videon ni ska få se nu sägs vara ett utsmuggat klipp ifrån Area 51 av en före detta anställd vid namn Victor. Mannen ni kommer höra i klippet är Victor själv som förklarar vad som händer. All right, we're looking at the interview suite at S4. It's kept dark for the comfort of the aliens. The figure who is just barely visible in the left foreground is the telepath. And behind the camera is a raked seating area for observers. Although in this case, I believe the only other person present was a military aide. The alien is seated behind a glass partition in a biocontainment area, which is maintained at biosafety level 2, the lowest designation. That's primarily for the protection of the aliens, not us. The theory is that if they were going to infect us with an alien bug, it would have happened 50 years ago. I'm sorry. It's very hard for me to watch this. Är ryktena sanna om vad som gömmer sig inne på Area 51? Ytterligare en video det sägs har fångat en utomjording. Videon spelades in 2000, om man ska gå på datumet uppe i vänstra hörnet.
Utomjordingen verkar vara medveten om att den blir övervakad. Den är en var som fångade utomjordingen. Försöker hålla den vid liv. Hello? Hello? Your fucking sirens. Hello? Somebody in there?